Hallå alla härliga, Cecilia Kjærvegård här från klokegard.se. Välkomna till min YouTube-kanal. Här hittar du videoklipp om attraktionslagen. Och även meditationer har jag börjat göra. Idag tänkte jag prata lite om motstånd och jag tänkte att du skulle få ett par övningar för att eliminera motstånden. För det är ju så här att motstånd är det enda som hindrar dig från att leva ditt drömliv och att manifestera dina önskningar. Och motstånd, det är ju negativa känslor som ilska, rädsla, pessimism, uppgivenhet, rastlöshet och så vidare. Och tankar på brist och på omöjligt, begränsningar, ovärdighet, hopplöshet och så vidare. Och det motstånd gör det är att det sänker din vibration och det saktar ner din energi så att din vibration, den vibration du sänder ut, matchar faktiskt bara det oönskade. Och det grumlar också den önskan som du har, eller den vibration du har kring din önskan, vilket gör att attraktionslagen faktiskt inte kan ta emot din önskan. Så se din vibration som en radiosignal. Och om vi säger att P3 motsvarar din önskan och så ställer du in P2, då får du inte det du önskar, därför att det är fel signal helt enkelt. Så då måste du justera så att du ställer in P3, om det nu är P3 du vill lyssna på. Och om du ställer in radion mellan P2 och P3 så hör du bara brus, och det är ditt motstånd. Det är en otydlig och felaktig signal. När du ställer in rätt kanal, alltså eliminerar dina motstånd, så kommer attraktionslagen att kunna leverera dina önskningar. Du kommer kunna lyssna på P3 helt enkelt. Ha? Det är väl kanon. Och det är ju så här att attraktionslagen svarar på din vibration och inte på dina ord. Och när du släpper motståndet så höjer du vibrationen. Och så det är verkligen värt att ta den tid det tar dig att bli av med dina motstånd och släppa allt det som inte gynnar dig. Och det kan ju vara negativa tankar, negativa känslor, begränsande uppfattningar, dåliga vanor, gamla trosföreställningar och övertygelser. Och när du släpper dina motstånd så kommer du känna dig mer närvarande, mer i kontakt med dig själv, fylld av energi, lugn, trygg, harmonisk och som om du har ett flow. Och du kommer ha den här vissheten om att allting är som det ska och allting löser sig alltid till det bästa för dig. Så är det bara. Och en av de vanligaste frågorna jag får är hur lång tid det tar att attrahera sin önskan. Och svaret är att det beror på dig. Hur lång tid tar det för dig att eliminera dina motstånd? Det är liksom den springande punkten. Du behöver helt enkelt kliva ur vägen för dig själv. Jag pratade om det här med att grumla sin önskan och så vidare. Och någonting som vi ofta gör är att vi liksom sänder ut mixade signaler, mixad vibration till attraktionslagen och så vidare. Jag ska ge ett exempel på det. Tänk dig att du vill ha en partner. Och du ägnar 20 minuter varje dag åt att visualisera hur din partner ska vara, hur kul ni har, hur din partner ser ut, hur ni kramas och så vidare. Och du känner också alla de här underbara känslorna av kärlek, uppskattning och trygghet och vad du nu vill känna när du har en partner. Och så långt är allting superbra. Nu sänder du ju ut en klar signal till universum. Din vibration signalerar partner. Men så går du ut på stan och så ser du par som går hand i hand och då börjar du känna saknaden efter en partner. När du kommer hem så tittar du på en kärleksfilm och känner dig ledsen och ensam. Du hör på jobbet hur kollegor pratar om sina familjer och partners. De berättar om gulliga sms de får och så vidare. Och så känner du den där känslan av ensamhet, att du saknar en partner och så vidare.
Så det du gör då, det är att du ägnar 20 minuter om dagen åt att sända ut rätt vibration. Men resten av dagen så sänder du ut vibrationen av motsatsen. Alltså inte att ha en partner, utan avsaknaden av en partner. Och vad attraherar du? Mer ensamhet. Att du fortsätter leva utan en partner och fortsätter vara singel. Och så fungerar det med allt, inte bara med en partner, utan det spelar ingen roll vad det är du vill attrahera. Vi sänder ut vår önskan, men sen så sänder vi ut mer signaler om bristen på vår önskan, helt enkelt. Så, och motstånd, hur vet du om du har motstånd? Jo, det är helt enkelt så, om din önskan inte har kommit så har du motstånd. Mycket eller lite, men motstånd har du. Men jag ska säga att motstånd är en naturlig del av livet. Och det handlar väldigt mycket om vanor. Speciellt tankevanor. Men om du nu vill skapa det liv du önskar, så är det dags att skapa lite nya vanor, helt enkelt. Och det första steget till att eliminera dina motstånd, det är att komma till insikten om att dina motstånd skapas inte utanför dig själv. Det beror alltså inte på andra människor, politik, myndigheter eller andra omständigheter som du inte kan rå över. Dina motstånd skapas enbart av dina tankar. Och orsaken brukar vara rädslor och eller tvivel. Dina motstånd skapas alltså av dina tankar om det som sker utanför dig själv. Det är din tolkning av verkligheten som skapar dina motstånd. Och motstånd beror på en inre kamp mellan dina rädslor och tvivel och din önskan. Så det är dina tankar som skapas av dig, som står mellan dig och det du önskar. Och det här är jätteviktigt att känna till. Men du ska få två övningar här för att eliminera motstånd. Och första övningen handlar om din inre dialog. Säg att du har väldigt lite pengar och önskar mer pengar. Och varje gång du handlar eller ser någonting du skulle vilja köpa, så blir du påmind om att du inte har pengar. Och det skapar känslor av ångest och oro inom dig, och du känner dig inte trygg. Och då är det lätt hänt att snurra in på de tankarna och förstärka ditt fokus på bristen på pengar. Starta då en inre dialog där du istället säger till dig själv: just nu har jag en erfarenhet som ger mig mer insikt i vad jag önskar. Och det är bra att min önskan blir tydligare för mig. Sen kan du ställa stärkande frågor till dig själv, såsom: så vad vill jag istället? Eller hur skulle det kännas att ha pengar just nu? Om det nu är pengar. Du kan ju också fråga: hur skulle det kännas att ha en partner just nu? Hur skulle det kännas att ha ett jobb just nu? Och så vidare. Och en annan väldigt effektiv fråga som du kan ställa dig är följande: för den här tanken, känslan, mig närmare min önskan? Om svaret är nej, så känns det självklart att göra något för att styra om ditt fokus, så att du skapar en känsla eller tankar som som alltså gynnar din vibration, som höjer din vibration så att den matchar din önskan, helt enkelt. Och sen övning nummer två. För att det handlar ju alltså om att bryta de här tankarna som skapar den här negativa vibrationen, eller som skapar dina motstånd. Och ett väldigt effektivt sätt är att distrahera hjärnan så att inte de här negativa tankarna går på autopilot. Så genom att distrahera hjärnan så kan du då skifta fokus. Och det kan vara att lyssna på musik i hörlurarna, hoppa in i duschen och njuta av doften från din fantastiska duschkräm. Du kan klippa med fel hand, skriva med fel hand, sjunga högt, måla naglarna, för det är något som verkligen kräver koncentration. Leta efter någonting snyggt att titta på, och sen så ger du den här distraktionen din fulla uppmärksamhet. Så gör någonting som verkligen kräver att hjärnan är aktiv, liksom. Skär någonting, skruva små skruvar eller
måla detaljrikt eller brodera. Ja, sådana grejer som där du använder händerna är väldigt bra. För då måste, och så ögonen är med där, och så då distraherar det verkligen hjärnan från de här tankarna av motstånd. Så, det var några tankar om motstånd. Och ju snabbare du eliminerar dina motstånd, desto snabbare kommer du att manifestera dina önskningar. Och du ska inte göra så, om du vet exakt vilka negativa tankar du har, så ska du inte, ja nu ska jag sluta tänka, bla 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 bla. Utan skifta fokus till att fokusera på det du önskar istället och tänk sådana tankar. För att ju mer du fokuserar på någonting annat, desto mindre utrymme får dina motstånd och då elimineras de. Därför att dess banor i hjärnan försvagas och då kommer inte de att vara lika aktiva. Och till slut kommer de att elimineras helt och försvinna. Så jag önskar dig lycka till med att manifestera dina önskningar. Och vill du ha mer om attraktionslagen så hittar du länkar här nedanför. Om du är ny här så prenumerera gärna på min kanal. Gillade du det här klippet så tummen upp. Och jag kör ett gäng onlinekurser på Facebook. Så vill du veta mer om mina onlinekurser så har jag en grupp på Facebook på det. Och där får du träffa andra som har gått mina onlinekurser tidigare. Så då kan du ställa frågor där och så är du alltid uppdaterad där om nya onlinekurser som är på gång. Och du kan också önska vad du vill lära dig mer om. Så att kanske jag ordnar en onlinekurs om just precis det som du vill lära dig. Och du hittar länken till den gruppen här nere också. Du får önska dig en fantastisk dag och ut och eliminera motstånd. Fokusera på det som ger dig glädje, som fyller dig med inspiration och som bara ger dig en extatisk glädje. Ett jättebra enkelt exempel är ju att bara titta på saker som gör dig glad. Titta på vackra blommor, titta på fina fåglar, lyssna på fågelsång. Allt sånt där som gör dig glad. Lyssna på härlig musik. Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Ha en fin dag. Hej, hej.